Gulli gulla koko som meg gjør. Koko! Jeg bjuder deg två rom og kjøk. Koko! Kom elskling og gjør et forsøk. Koko! I mine två rom og kjøk. Koko! Nøyde så er nøyde påsktid, og jeg kommer i min identitet som et Guds barn, som alle er. Jeg identifierer meg som en medlem i Jesu Kristi kyrka av siste dagens helige, nemlig Mormonskyrkan. Men det skulle ingen kunne tro. Det er nemlig så at jeg har en liknelse. Det var en busschauffør og en prest fra Statskyrkan som kom opp til Sankte Per og skulle komme inn gjennom Perleporten. Den høgmodige busschauffören och den strikte prästen för statskyrkan. De knackar på dörren och Sankte Per kommer ut och säger endast en person får komma in genom pärleporten. Och då tar såklart prästen för statskyrkan det första steget in mot pärleporten. Och då gör Per, Sankte Per så med handen. Stopp, sa han. Och då säger då prästen för statskyrkan, vad menar du Per? Menar du att han ska komma in och inte jag? När han körde buss så körde han på tre hjul. På två hjul ibland, på cykelstigen. I rännestenar. Och han var aggressiv och han svor. Skulle han då komma in genom pärleporten och inte jag som har vikt mitt liv åt att vara präst i statskyrkan? Nu ska du höra alltså Per. När du höll dina predikningar då satt över halva församlingen och sov. Men när han körde buss, då bad alla till Gud. Hej. Och med dessa orden vill vi hälsa alla Landskrona-jölkar en glad påsk. Hej på er! Glad påsk!